Susie Erikssons vägran i Let's Dance satte stopp för Kalle Sterner. Susie Eriksson kom tvåa i Let's Dance 2020 tillsammans med Kalle Sterner. I Susies nya sommarprat berättar hon om stunden då hon stoppade Kalle. Där sa jag stopp, säger hon i Sommaren i P1. Sångerskan Susie Eriksson är en folkkär artist och skådespelerska. Susie har varit med i filmer som Lilla Jönssonligan och Cornflakeskuppen. Jönssonligan spelar högt och som röstskådespelare i den svenska dubbningen av den amerikanska animerade filmen Zootropolis. Hon har även spelat i flera folkkära serier, bland annat Se och Segemyr och Ack Värmland. Nu kan hon addera ännu en bedrift på CVE, nämligen som sommarpratare. Susie Eriksson om kampen bakom kulisserna i Let's Dance. Susie tävlade i det populära dansprogrammet Let's Dance år 2020. Där dansade hon tillsammans med Kalle Sterner och tog sig hela vägen till en andra plats. När duon ställde upp i Nyhetsmorgon inför finalen berättade Susie om kampen bakom kulisserna. Vissa månader kommer jag knappt ur sängen. Men blir man lite varm så försvinner det där, sa hon då. Men inga revbenen faktiskt. Jag brukar ta något revben per säsongen, sa Kalle Sterner. Även om inga revben bröts förklarade Susie att det däremot skett en annan olycka under programmet gång. Rakt på ryggen har jag hamnat någon gång, men annars har vi klarat oss ganska bra. Susie Erikssons vägran i Let's Dance, då stoppade hon Kalle Sterner. Susie hade nyligen äran att agera sommarpratare i P1. Då kom sångerskan in på tiden under Let's Dance och hur det kändes att komma så långt i tävlingen. Dansa 10 dans i direktsändning, det vågade jag. För varje dag blev jag modigare. Jag hade världens bästa lärare, mentor och vän vid min sida hela tiden. Glada och galna göteborgaren Kalle Sterner, som lekte in mig i allt och trollade och fixade. Det blev bättre vecka för vecka och inlärningen blev snabbare och jag blev modigare. Susie berättar även om stunden hon satte stopp för Kalle då han föreslog ett litet mer komplicerat danssteg. Men när Kalle föreslog att jag skulle göra en bakåtvolt i en quickstep så likställde jag det med att vara på en avlägsen plats ute i djungeln utan mat och vatten, så där sa jag stopp. Vi kom till final och där kom vi tvåa och jag var världens gladaste tvåa, säger Susie. Sommar i P1 släpps som podd klockan 7 och sänds i P1 klockan 13.